Göteborg brukar ju kallas Sveriges port mot väster. Stränderna ut med Göta älv har under lång tid präglats av sjöfart, handel och skeppsbyggeri. Här i Göteborg fanns de stora varven, Götaverken, Eriksberg och Lindholmen. Men längs hela älven fanns en gammal båtbyggartradition som kan följas ända tillbaka till vikingatid och kanske ännu längre. Många båtmodeller och konstruktioner har passerat revy på Göta älv genom tiderna. Från och till den stora världen. Bara i Göta älvdalen har det funnits minst ett 30-tal varv av varierande storlek, verksamheter och storhetstider. Men det var när de mekaniska verkstäderna började tillverka ångmaskiner vid mitten av 1800-talet som den egentliga varvsindustrin längs älven tog fart. En period var Götaverken faktiskt världens största skeppsvarv. Jag har visserligen jobbat på varv, det har jag. Ja, många varv blir det. 1975 var det över 18 000 anställda med underleverantörer. Uppskattningsvis var 200 000 människor direkt eller indirekt beroende av varven för sin sysselsättning. Under perioden 1840-1990 byggdes på varven i Göteborg nära 1800 fartyg. Allt från ångslupa till 400 000 tonnare. Men sedan 1989 byggs inte längre några fartyg här. Varvens storhetstid tog ett abrupt slut på 1970-talet när oljekrisen slog ut stora delar av varvsnäringen. En iskall augustimorgon 1988 lämnade den sista nybyggda båten Arendalsvarvet i Göteborg. Det var isbrytaren Oden. Idag är Göteborg, Nordens största hamn, lite av en knutpunkt mellan länderna. Jag är ju inte göteborgare, vet du. Och man kan undra vad frugan gjorde alla de där åren man varvade. Ja, många varv blir det. Förresten, ni vet väl att man inte kan flytta ett varv. För då är man tillbaks på samma ställe. Det var inte göteborgare, va?